Varje individ eller hushåll fyller flera funktioner i ekonomin. Vilka funktioner varje individ har vid ett givet tillfälle varierar beroende på bland annat ålder. Vi kan exempelvis vara elever eller studenter som skolas till att fungera som arbetskraft. Vi kan vara arbetskraft som mot lön producerar varor och tjänster. Vi kan vara entreprenörer som driver företag och köper arbetskraft. Vi kan vara skattebetalare som bekostar utbildning, sjukvård, rättsväsende, vägar och andra skattefinansierade produkter och tjänster. Vi kan vara konsumenter som köper de varor och tjänster som företagen producerar. Det är inte bara medborgare som betalar skatt, utan även företag i form av bolagsskatt. Skatten går till staten, kommunerna och landstingen som i sin tur kan öka sina utgifter i offentlig sektor för att anställa fler som i sin tur kan konsumera mer varor och tjänster. Bankerna har vidare en viktig funktion då de erbjuder konsumenter och företag att låna pengar och kapital till konsumtion och investeringar. Bankerna lånar inte bara ut pengar utan lånar också in pengar från företag och privatpersoner som används till bland annat kreditgivning. En bank med en särskild funktion är Sveriges Riksbank. Riksbankens direktion bestämmer styrräntan som också kallas reporänta. Vilket är det pris som de privata bankerna får betala när de tar lån hos Riksbanken? Och Riksbanken styr med andra ord kostnaden för att låna pengar. En hög ränta gör det dyrare att låna och när styrräntan sätts högt är tanken att det ska minska företagens investeringar samt hushållens låntagande och konsumtion. När räntan sätts lågt, kanske till och med så kallad negativ ränta eller minusränta, blir det tvärtom billigare för företagen och hushållen att låna till investeringar och konsumtion. Riksbanken har sin europeiska motsvarighet i den europeiska centralbanken ECB som fyller samma funktion men för länderna med eurovaluta. Riksbankens mål är att kontrollera och försöka balansera inflationen. Inflation handlar om pengars köpkraft, den svenska kronans penningvärde, alltså hur mycket som går att köpa för kronan. Och Riksbanken justerar återkommande styrräntan i förhållande till världsekonomins konjunkturer och till hur bland annat den europeiska centralbanken placerar sin ränta. Förutom Sverige är Danmark ett av flera EU-länder som har en egen valuta, den danska kronan, och därmed en självständig riksbank i form av Danmarks nationalbank.